Nu ska jag visa hur jag gör när jag watermarblar. Jag är inte alls duktig på detta för jag har inte gjort så många gånger. Men så här gör jag. Rumsvarmt vatten i en liten skål. Och nagellack. Så bara droppa dropparna en efter en. Och så försöker jag inte droppa dem för långt uppifrån så att de liksom ramlar ner i vattnet, utan hellre droppa lite. Ja! Jösses. Det är inte alla nagellack som funkar och marblar, men man får försöka lite och testa lite olika och se vilka som funkar. De får inte vara för tjocka. De ska vara ganska rinniga. De jag marblar med nu, det är OPI's Nicki Minaj. Vad heter hon? Nicki Minaj. Tar en stund det här. Okej, du kan skratta, Therese. Det gör ingenting. Okej, Sara och Therese skrattar åt mig. De tycker jag är jättefånig. Jag skrattar åt min täcking. Ja, eller hur? Okej, sen när man har droppat alla dropparna så ska man göra lite mönster. Det här ser vi också på, men jag gör så här. Jag drar lite drag utåt först. Där har jag en liten bubbla, så trycker vi ner så den försvinner. När jag har dratt några drag utåt så drar jag några drag inåt istället. Ah. Och så doppar jag ner lite grann varje gång jag kommer in till mitten, så det inte blir en tjock plutt där med massa lack. Men som sagt, jag är inte alls någon jätteduktig på det här, för jag har inte gjort det så många gånger. Men det ska väl bli bättre någon gång. Och sen gäller det att doppa naglarna. Jag har tejpat naglarna innan, tejpat runt om, grundat med ett vitt baslack. Och sen doppar man. Jag är latmask, så jag doppar två naglar åt gången. Så gäller bara att hitta något hyfsat snyggt mönster någonstans och doppa. Och sen tar man en tops, tar bort allt överflödigt lack. Vill inte riktigt följa med, kan man blåsa lite. För att få det att stelna, så man får upp det ordentligt. Lyft inte upp fingrarna förrän nagellacket är borta, för då fastnar det på naglarna och det blir asfult. Sen när man har städat klart så lyfter man upp naglarna. Och ser det ut sådär. Sen klipper man upp, klipper bort tejpen och då ser det ut sådär. Okej, vi kan sluta.